hoppa in sen. Ja, hej och välkomna till sista och sjätte uppdraget av Death of Thunder. Vi tar nästa. Vädret har varit riktigt dåligt, men är på väg att bli bättre. Men det är broken to overcast. Och ett tak mellan 8 till 20 000 fot. Och en vind mot nordöst. Och lite bit då mellan 5 till 15 knop. Ta nästa. Mac-operationen har i stora har gått bra. Den har varit framgångsrik. I princip hela Tukavis territorium är så gott som återtaget. Marinkåren tillsammans med amerikanska armén och andra allierade har framgångsrikt tryckt tillbaka Karis styrkor enligt kartan. Men vad som verkar vara ett sista desperat försök då, så har ju PK sedan gårdagen börjat beskjuta Tukavi med dess strategiska robotstyrkor, det vill säga skuddförband. Som ett svar på detta så har under natten allierade specialförbandsenheter luftlandsats i området nordöst om Damaskus för att lokalisera och identifiera fiendens grupperingsplatser för sina robotförband. I natt 03:45 rapporterade Task Force Raven och Task Force Nighthawk att de har lokaliserat två grupperingsplatser vid de tidigare förstörda flygbaserna Nasriaj och Sakai. De rapporterar även att deras bedömning är att förbanden förbereder sig för ett nytt fall. Därmed är tiden knapp. Vi ska finna oskadliggöra dessa förband innan de hinner genomföra ytterligare en attack. Ta nästa. Så målsättningen eller målbilden när operationen är genomförd, så har PRKs förmåga att genomföra attacker på djupet med det strategiska robber för att kraftigt försämrats. Men tiden är som sagt knapp och det viktiga är att vi får upp planen i luften. Och vi kommer att ha kontakt med specialförbanden med under inflygningen. Nästa. I den här flygningen så kommer vi uppdelade två olika packages, package red och package black. Package red består av Viper och Colt. Package Red flyger samlat till målområdet, angriper PKs grupperade robotförband vid Waypoint 4. Beredd under större eget tillbaka dragande. Package Red består av Flight Colt och Viper, ja, det sa jag ju. Colt är Package Lead. Colt primära mål är målområde 1 och Vipers primära mål är målområde 2. Viper har till sitt förfogande 6 stycken MK82 Air. 3 bränsletankar, 2 AIM-9 och 2 AIM-120. Colt har samma luftbeväpning men har 12 MK-82 och 2 bränsletankar. Poddarna på och båda har ju då Night Vision Goggles. Från och med att vi går in över Waypoint 2 så är styrningen att vi håller 2000 fot radarhöjd. Och det är för att fienden inte ska se att vi kommer och att försöka omgruppera sina styrkor, utan vi ska ta dem på bar gärning så att säga. Vi tar nästa. Inflygning kommer ske under huvudlandningsbanan kan man säga, i bilens riktning. Och målområde 2 är den första målområdet som är de oförstörda flyghangarerna som ses ner till vänster eller ner till höger, och målområde 1 är flyghangarerna uppe till höger på bild. Spaningsbilderna kommer också finnas tillgängliga i NIPAD i något förminskad format. Vi tar nästa. Röd taxar.
Bana 2-8. Då så Colt, 3-2. Jag går på kurs 107 men verkar ha lite problem med tyngden här. Jag börjar undra om jag, den andra bränsletanken är tom, men vi får se. Jag fortsätter i alla fall på kursen lite. Alla plan i package röd, rapportera in. Viper 2. Viper 1. Viper 3, trailing. Just ett call från den. De höll på att rulla fram missilerna till den. Yes, jag hörde. Sittgrupp röd. Vi tar oss ner på lägsta nu. Fens in. Jag säger igen, ner på lägsta nu. Fens in. Anfall efter eget huvud. Low altitude, low altitude. Shoot the top of the van, höger. We are under attack. It is up to you now. Godspeed. Nighthawk out.
Low altitude. Low altitude. Kör du gå mot det övre målområdet? Low altitude. Passera brytpunkt 3, kör pop-up. Tre, passera IP, poppar upp. Jag har inte visuellt på några robotar ännu. Volt 4, pop-up. Där, jag ser några fäller. Big Bang. Evade bara. Det var ju Vipers område. Okej, fortsätter mot övre. Jag ser ett obombat område som behöver lite kärlek. Sura spitt, dålig stämning. Svar nej, stick hem när du kan. Det skjuts för mycket för att det ska vara värt att vänta här omkring. Jävlar, nu skjuter de på mig igen. Kör på väg in, sista lasten bomber, orörd hangar. Det är Winchester, men jag tror inte jag fick så bra utdelning av sista salvan, men det spelar ingen roll, resten av salvan gick bra. Kör på väg ut. Tre Winchester är till det. Notera att vi har varningar om flyg i luften, så håll utkik och var beredda på fientligt inkommande. Huggies, Winchester.
Airfix, är du över banan och förbereder för break just nu? Det stämmer. Gott, då har jag visuellt på dig. Jag befinner mig i motpol till dig, så vi borde ha god separation. Airfix, break. Over Akatiri, left turn. Vad är det? Sitter där just nu, hög landning. Haggis, Akatiri traffic, Haggis is off the runway. Accuratory Tower, Sonic, overhead break. Det är sådär lagom lätt att se landningsbanan också. Coltrane downwind. One final. Low altitude. Low altitude. Call 3 final. Bana 28. Sugar på marken i slutet av banan, det borde vara fritt för er att komma ner. Acro Theory traffic should roughly active.